Alkohol är orsaken till en stor del av alla trafikolyckor. Ju mer alkoholpåverkad du är, desto sämre bilförare blir du. Du förlorar även omdömet, vilket gör att du tar beslut som du kanske annars inte hade tagit. Om du är alkoholpåverkad och dina kompisar tjatar på dig, kanske du tar beslutet att köra, trots att du vet att det är fel och olagligt. Negativa effekter av alkohol. Tröttheten ökar. Omdömet försämras. Periferiseendet försämras. Reaktionsförmågan försämras. Körförmågan överskattas. Olycksriskerna underskattas. Koordinationen försämras. Verklighetsuppfattningen försämras. Ökad känslighet för ljus så att bländningsrisken ökar. Hur påverkad du blir av en viss mängd alkohol varierar från person till person Två personer som dricker samma mängd alkohol kan därför bli olika berusade. Faktorer som påverkar hur berusad du blir. Vikt. Ju mindre du väger, desto mer påverkad blir du. Kön. Generellt blir kvinnor mer påverkade än män av samma mängd alkohol. Tom eller full mage. Har du inte ätit blir du mer påverkad. Vana. Är du ovan vid alkohol blir du mer berusad. Konsumtionstid. Om du dricker en viss mängd alkohol under till exempel 10 minuter blir du mer påverkad än om du druckit samma mängd under en timme. Utöver dessa finns det även fler faktorer. Eftersom det är så många olika faktorer som påverkar hur berusad du blir är det svårt att avgöra hur påverkad du blir av en viss mängd alkohol. Alkoholen förbränns och rensas så småningom ur din kropp. Det finns rykten som säger att det går att påskynda denna process genom att till exempel äta, motionera eller dricka kaffe. Dessa rykten är falska. Alkoholförbränningen går inte att påskynda. Har du druckit en större mängd alkohol på kvällen finns det risk att du fortfarande har alkohol i blodet morgonen efter. Detta innebär att du kan straffas för rattfylleri, trots att du inte druckit samma dag. För att vara säker ska du därför avstå från att köra bil om du druckit alkohol tidigare samma dag eller kvällen innan. Ladda ner trafik och appen. I appen finns all teori och du kan boka handledarkursen, riskettan och risktvåan. Klicka på länken i beskrivningen.